Hej och välkommen till V-Parts Garage. Idag har vi Marcus från Viking Star Motor här. Och du har ju hjälpt oss att ta fram höjningskit för både spa-plattformen då för främst V90 och V90cc. Och sen även då för 0007 XC70 0007 har vi ett höjningskit från dig. Och nu håller vi på att jobba på ytterligare ett höjningskit som höjer ännu mer på just de här modellerna. Och det här är ett kit som du har testat väldigt länge, som är beprövat och fungerar. Ja, precis. Men lite mer ingående kan du få berätta vad exakt som är gjort med själva höjningen för att få den cirka 10 cm den här höjd, eller? Ja, med större däck så gör jag ungefär 10 cm extra markfrigång. Ja. Så nej, men det är ju kittet som ni redan idag säljer, crosshöjningen på 25 mm. Sen är det en nedsänkt vagga fram med motor och allting. Det är nedsänkt bakvagn, kardan är nedsänkt, så hela drivlinan egentligen är nedflyttad. Och sen är det ju även längre fjädrar då monterad, och det totalt tillsammans med lite större hjul gör 10 cm. Så, och det är som sagt, det är väl beprövat. Jag har åkt med det här kittet i snart 2 år och jag snittar ungefär 2 500 mil per år. Så det är snart beprövat under 5000 mil. Inga bekymmer med drivaxlar. Drivaxlarna är fortfarande original så vitt jag vet. Då har bilen gått 40 000 mil. Så inga bekymmer där vad jag har märkt eller vad jag har sett. Så det ska egentligen bara vara tuta och köra med ett sånt här kit. Ja. Det är monterat på ungefär en helg. Ja, härligt. Det är jäkligt smidigt. Men du sa att du har bytt fjädrar, och då är de förlängda fjädrar eller hårdare fjädrar? Precis, det är längre. Ja. De är specialbeställda egentligen för att höja bilen. Ja. Så det är de framtagna för att göra. Jajamän. Så de passformen är perfekt för. Ja. Ja, men då ser vi fram emot det i framtiden att kunna köpa det här kittet då, som höjer cirka, vad kan man säga då, cirka 80 mm då? 75-80 mm och sen får man lägga på lite större hjul då, som passar. Och komma upp lite ännu mer. Då kommer man upp i de där 10 cm. Ja, perfekt. Men sen har du ju lite andra grejer på bilen, det kan du också få berätta om. På taket, det är längst ut på sidan där. En markis bara egentligen, för när jag är ute och campar och tältar. Sen 2 cykelhållare och sen en takbox. Det sitter allting monterat på ett egenbyggd takkorg egentligen, som jag har svetsat ihop själv, men den är väl på sin sluttamp nu med tanke på hur pass rostig fulan har blivit. Men sen såg jag även att du har ett par sidescuffs på den här. Ja, och precis. De är ju egentligen inte för den här karossen, men du har fått dit dem ändå. Ja, det är ju sidescuffsen från en 08 till 16. Och jag tyckte designen på dem var mycket snyggare. Dels med texten Swedish Design, så att det är lite annorlunda. Ja. Och åker man så här så måste man vara lite annorlunda. För den sitter ju extremt bra, jag måste säga. Glipan här, det blir ju alltid en liten glipa, men den är liksom jämn över hela sidan. Var det svårt att montera den? Nej, inte något jättesvårt faktiskt. Man fick använda lite måttband och lite tejp och sånt där, för själva måttbit eller inpassningsbitarna som följer med listerna går ju inte att använda på den här bilen på det sättet som det går att använda till den som den är modellanpassad för. Okay. Nej, och sen har jag även bytt till nya strålkastarlinser som ni har. För mina hade blivit så matta och så fula. Man försöker ju alltid rädda dem lite grann med att våtslipa och klarlacka eller vaxa och så här. Men det blir ju aldrig helt 100. Så jag bestämmer mig för att nya linser, och det är så mycket på utseendet. Nya linser blir ett helt nytt ansikte på bilen. Jajamän. Ja, men jättestort tack för att du kom hit och att du hjälper oss att få till de här kitten och höjningskitten. Det är väldigt många som är intresserade, vet jag, och tycker det är kul att höja bilen. Ja, men det har blivit verkligen ett lyft egentligen för marknaden på att höja. Och det tycker jag också är jättekul. Ja, men vad härligt. Tack för att ni tittade. Ha en bra dag. Ja, skitbra.